Jag vet inte, jag är som ni vet väldigt aktiv på TikTok och där finns en kille som heter Andrew Tate som ni kanske alla känner igen vid det här laget. Han är liksom, jag ser ut för att vara the alpha male, liksom former kickboxer, och han pratar väldigt mycket om att vara en alfa han liksom. Jag håller inte med allt han säger. Men jag tänkte spinna lite på den, på vissa saker han pratade, håller jag faktiskt med om. Och en av de grejerna är att det pratas väldigt mycket, och jag har varit själv utsatt för det som kvinna, att man får inte vara sexig av någon anledning som kvinna. Man får inte visa den här på jobbet, man får inte vara sexig. Och det är ju lite besvärligt eftersom jag skapades för att vara det, liksom. I'm kind of designed to be sexy, you know. Också. Men som kvinna känner man till det här, men det som inte pratas tillräckligt mycket om är faktiskt att män inte heller tillåts alls vara sexiga överhuvudtaget. Bara gå ut på stan en dag och titta på män. Vilka jävla skuggor de är liksom. Titta på äldre par. Vad har hänt med dem liksom? Boomers liksom. Det är ett par och de är likadant klädda och har samma frisyr och de är helt döda i själen och de ser, man kan inte se skillnad på män och kvinnor på land med boomers. Man kan inte det för att de är exakt samma. Och vad hände med den generationen egentligen? De var liksom, sexual freedom på 60-talet liksom. Och vad händer nu? De ser alla likadana ut och det finns ingen sexuality överhuvudtaget med det liksom. Ingenting att sträva efter, tänker jag. Och väldigt många män nu för tiden lever, jag har själv sagt det, som munkar. De har helt tappat kontakten med sin kropp. De äter bort sina synder, tänkte jag säga, med sin boredom. De ger upp sin personlighet för att passa in på jobbet liksom. Och jag skyller rätt mycket på de här typiska nerd-yrkena som Cisco och den typen av liksom IT-tech liksom organisationer där man liksom reduceras till en liten arbetsmyra. Liksom. Det var när det som skulle bli The Nerd Revolution blev liksom, ja vad blev det? Det var liksom, det premierades att man skulle plötsligt, att det är coolt att vara nördig liksom. En osexuell man med brillor och jag vet ingenting om kvinnor liksom. Det blev plötsligt jävligt inhett liksom. Och de här killarna började tjäna jättemycket pengar. Och men jag kan fortfarande känna att de här killarna, de är fortfarande inte sexiga. Och beroende hur mycket pengar de tjänar liksom, så vill jag nog inte ligga med dem. Sorry to say. Doesn't help. Och däremot så har jag ju liksom de här, och jag håller med Andrew Tate där. Han säger att att de här alfamännen då blir reducerade till myror. Nej, jag skulle inte säga att det är samma män, utan de män som är liksom the warriors, som han uttrycker det. Alltså uttalat manligt sexuella. Liksom. För det är manligt sexuella. De har sedan långt tillbaka motarbetats därför att de anses farliga för de som sitter vid makten. Det kommer säkert tillbaka till kungar och sånt, gamla fogdar förr i tiden. De ville inte att det skulle finnas de här starka männen i deras undersåtar, utan de såg till att ha lite krig med jämna mellanrum för att döda av dem liksom. Så då tog vi alla de här liksom alpha males, och så drog vi ut på ett fält med en kompis som också hade med sina alpha males, och så satt vi dem i två härar och så fick de döda varandra så. Och det kallades krig, men det är nog, tror jag, egentligen bara en sorts fin spel som kungar höll på med. De slogs inte om någonting, det var bara turneringar liksom. Avancerade turneringar med riktiga människor, och så kunde man också döda av de här männen som var för starka, för manliga, för fysiska. Så,
Samma med gladiatorspel. Starka, manliga, sexiga män dödas av. Samma med slaveri. Samma med alla möjliga subkulturer liksom, som man har skapat för att locka just den typen av människor och förstöra dem genom motorcyklar, tatueringar, piercingar, whatever, whatever, liksom, som man har hittat på. Så att de inte ska kunna få barn. Så att man ska kastrera dem. Så att man ska döda dem. Sätta dem i fängelse. Liksom. Och jag ser det fortfarande idag. De män som jag tänder stenhårt på sexuellt, det är oftast män som har haft det jävligt jobbigt. För att samhället vill inte ha dem, därför att de passar inte in. De kommer aldrig att vara de här männen som shows up to work and you sits in a cubicle and posts pictures of their cats online. Jag bara... liksom. No. Liksom. No. Och samma sak det här med, det har också med kvinnors frigörelse att göra. Man vill ha kontroll på kvinnor för att de ska föda barn och så vidare. Så. Mm. Och då gör man dem hjälplösa och beroende av män. Och det betyder också att män blir fjättrade vid en kvinna de måste ta hand om. För att hon klarar sig inte annars i samhället. Så då måste de bo i en familj, de måste gifta sig, de måste ta ett huslån tillsammans. De måste dela lika på föräldraledigheten och allt så vidare. Så vidare. Och de slutar ha sex. Undras varför? Kan det vara så att män inte är designade att ha en fru? Bara. Kan det vara så? Kan det vara så att män inte klarar det? Men att de tvingas. Därför att de tvingas ta hand om mamman till sina barn. Därför att samhället ser till att mamman inte kan klara sig själv. För att vara en ensam mamma idag, det är helt hopplöst. Det är helt omöjligt, nästan. Att jobba och ha småbarn och klara ekonomi och allting. Skitjobbigt, liksom. Så man behöver en man som man blir helt beroende av. Och som hatar en för att man är en boja runt foten, liksom. Så att jag håller med. Jag är naturligtvis mycket mera involverad i det här med att vara en sexig kvinna, vilket jag har dåliga erfarenheter av att vara. Men jag måste ändå få säga det, att män får inte heller vara sexuella och män får inte heller vara män. Män ska sluta ha sex, män ska klä sig i töntiga kläder, vara nördar, sitta med brillor, vara accountants på något jävla kontor någonstans. Och rätt många män fixar inte det. Och då får de alla möjliga stämplar. ADHD. De drivs till att vara kriminella. De låses in. De får diagnoser. De kallas psykopater och allt möjligt. De likställs med djur. Sexuella män anses inte vara människor. De är djur som man sätter... De får hålla på med extremsport och sånt, men de är inte funktionerande människor. Och jag saknar ärligt sagt män som de sexuella varelser de är. För jag tänder inte på nördar. Jag tänder inte på pengar. Liksom. I don't. Och jag tänder inte på dela lika på barnledigheten. Liksom. Jag tänder på att klara mig själv. Det tänder jag på. Och jag tänder på män som får vara män och se ut som män. Och vara stolta över att de är det. Även heterosexuella män. Liksom. Sorry.